Hej! Hej! Jag var inte beredd. Nej. Hej! Björn och Jocke här igen. Fortfarande inte beredd. Nu då? Ja, nu börjar vi. Ja, nu kör vi. Ja. Hej! Björn och Jocke här igen. Vi har vår gemensamma informationsyta där vi delar information som hela företaget, typ en Yammer eller en Workplace eller någon sån samarbetsställe. Ja. Sen har vi i Teams så har vi där vi delar inom våra team eller i våra arbetsgrupper. Där vi samarbetar om information. Ja, precis. Och så har vi mejlen som vi försöker låta bli att använda så mycket. Riktad kommunikation. Ja, så. Ibland, så, speciellt om det blir många teams eller många kanaler och sådana saker, så vill man kanske skicka samma information på många olika ställen. Eller kanske 2, 3, 4 olika ställen. Och då kan jag copy-pasta information och klistra in den i varje kanal och sådana saker. Vore det inte bra om man hade kunnat gjort det här på ett och samma sätt? Det vore ju fantastiskt. Och vet du vad? Nej. Och man kan göra det! Kan det är man helt det? fantastiskt. Helt osökt, hade jag ingen aning om. Berätta mer, snälla Jocke. Kul att du frågar. Ja. Nej, men det är så här att det finns något som heter Post in Multiple Channels. Ja. Så om man skapar ett nytt inlägg i Teams, i en Teams-kanal, istället för att bara skriva det rätt upp och ner så klickar man på det lilla A med en liten pensel längst ner som är formatera. Och då får man upp så man kan skriva rubrik och grejer och sånt. Och då finns det en liten knapp där nu som heter Post in Multiple Channels. Okay. Rent allmänt vill jag bara säga att det här med rubrik och sånt, det är ganska bra om du skriver lång text för att få en bra läsbarhet i inlägget. Ja, precis så. Så formatera för att tydliggöra att det här är en separat konversationstråd. Så att man lättare att man svarar på rätt och inte svarar längst ner. Och så Det är jätteviktigt. Klickar man på den så finns det en knapp som heter Post in Multiple Channels. Just det. När du klickar på den då får du välja så här, i vilka fler kanaler eller kanaler i andra Teams vill du publicera samma inlägg. Så då kan du bara skriva det en gång och så publiceras det på flera ställen. Det är bra. Jättebra. Kan man bifoga filer också då? Nej. Nästan. Det finns ju viss problematik här för att om filen ligger i en SharePoint-sajt bakom allting så vill man inte börja strula med rättigheter med olika kanaler och sånt. Men är det bara text som du vill dela så kan du nu skriva på ett ställe, publicera i flera kanaler samtidigt på en gång och i flera Teams. Ja. Det finns workarounds för att lägga med filer misstänker jag. Att man kan lägga med du kan öppna filen i SharePoint online eller någonting. Och nu lägger man det på någon annan filyta där man kan dela det. Ja, så får man lägga så får man lägga in en länk på den, eller exakt så. URLen till den. Och då kan man också fundera på, är det så att kanske Yammer är ett bättre ställe om man ska ut på ett brett till flera olika grupper och sådana saker. Så det finns ju andra sätt att göra det på. Men det är en efterfrågad funktion att kunna posta en post i Teams eller i en kanal och få den att synas i flera kanaler samtidigt. Allting ska inte finnas där, men när man behöver det, då finns möjligheten nu alltså. Och det här finns tillgängligt alltså? Jajamensan, funkar alldeles utmärkt. Vad bra. Är vi nöjda så här för idag? Ja, men jag tycker det. Ja, jag är jättenöjd. Jag också. Tack Jocke. Hej! Ha det bra. Hej!